Om du följer Jesus så kommer många utan framgång försöka slänga spells på dig. Häxor, trollkarlar och så vidare. Svart magi och sånt kommer folk försöka smida mot dig. Men i Jesaja 54:17 står det: inget vapen kommer ha framgång emot dig, och varje tunga som upphäver sig mot dig kommer du på domen döma skyldig. Som det engelska uttrycket gillar jag bättre: no weapon shall form you shall prosper. Och det är så här att jag har ju varit nästan helt säker alltid att Gud skyddar mig från häxkraft och sånt. Men jag har ändå bett om det, för jag vill att vara helt säker. Och då har jag fått två olika drömmar om det. I en dröm så var det så att jag och en hund, en trogen hund till mig, sprang. Och det var olika varelser, äckliga varelser. Det var häxor och monster. Och en såg ut som en stor hammare som försökte slå mig. Och vi sprang där. Allt var tecknat i drömmen, by the way. Gud kan ge drömmar som ser ut hur som helst. I denna drömmen var allt tecknat. Och vi sprang och jag kom till ett berg av något slag. Det var berg där och så var det en liten öppning där och vägen fortsatte där inne. Men när jag kom mot öppningen så jag kunde liksom inte fortsätta. Och de här varelserna kom efter mig och de skulle ta mig. Men då kom Jesus och det lät bara som en swishande ljud. Och Jesus kom ner och det var så mäktigt. Han kom ner och ställde sig bredvid berget och allt stannade. Ingen kunde göra mig eller hunden någonting. Och denna drömmen är jag säker på representerar häxkraft emot mig. Jag är inte hundra på att det var häxkraft, men det är att Jesus skyddade mig. Och jag fick höra, eller så tänkte jag i drömmen, att jag kan inte fortsätta den här vägen just nu själv. Så Jesus, det var för mycket att bära för mig. Så Jesus shut it down så att inga kunde ta mig. Och det som var det häftiga är att Jesus originalutseende, om man säger så, jag har träffat han många gånger. Han är mörkhyad. Det är han. Han är mörkhyad, alltså mulattliknande. Men i denna drömmen så kom han som i en bild man kan finna, som många säkert kommer se framför sig nu, som finns på YouTube eller på Google om man söker. Det är när Satan och Jesus bryter hand. Ja, Satan har ingen makt mot Jesus. Men det är ändå så att de gör handbrytning. Och Jesus då, han har långt hår, brunt hår. Och han är vit och det är tecknat. Och det var så han såg ut som han manifesterade sig i den drömmen. Så Jesus kan se, det är som att till Mose i Gamla Testamentet så pratade Gud genom en buske, tror jag. Och i någon annanstans genom en åsna. Och en annan kristen broder fick se Jesus som ett lamm. Och Jesus originalutseende, och jag vet flera som har sett honom, och jag vet han är mörkhyad, men han kan komma som ett lejon, han kan komma som han gjorde i den drömmen. Och det tror jag representerar, för att på den bilden så är det Satan krigar om själen med Jesus om ens själ. Och i denna drömmen var det så att de krigade mot mig, Satans armé. Och Jesus kom då, och Satan har ingen makt mot Jesus. Och han shuttet, ja, de var många var de mot mig. Jag hade ingen chans. Jag hade den här hunden, den trogna hunden. Han hade antagligen dött för mig. Men Jesus kom. Det var så mäktigt när han kom. Det går inte att beskriva. Och jag har ju träffat Jesus egen person. Jag har sett han framför mig. Och den första drömmen jag träffade Jesus, det är så mäktigt. Det är som, och jag har träffat, jag tror det var fadern i himlen som jag träffade i en dröm. Och alla färgerna runt honom liksom
manifesterade sig. Man kunde känna färgerna i princip. Det var hur mäktigt som helst. Gud är allsmäktig. Men den andra drömmen som jag är 100% på betyder det om häxkraft. Det är att jag drömde, för det var inte så länge sedan, så drömde jag om det onda ögat, allseende ögat, stod framför mig och stirrade på mig. Och så kom det ett kors, Jesus kors, och liksom kom framför ögat och ögat försvann. Så följer du Jesus, var inte rädd för häxor och trollkarlar och så, de har ingenting de kan göra mot dig liksom. Det är de, och de, jag vill också inflika, om du är trollkar eller häxa och kolla på denna videon, du ska veta att ditt straff i helvetet kommer bli fruktansvärt. Jag såg bara på Mary Kay Baxter, som ni kan söka på YouTube. Jag har hennes vittnesbörd om himmel och helvete på min Jimmy Bergman kanal by the way. Och det var en häxa som levde på Moses tid, eller vad det var, som, eller ja, jag kommer inte ihåg vem det var i Bibeln, någons tid i Bibeln. Och hon hade varit där i helvetet i en krok, tror jag, hade hon hängt i helvetet nu i 3000 år, och hon var en häxa. I 3000 år har hon hängt i den kroken utan vatten eller någonting, och hon känner av exakt vad hon gjorde mot alla andra. Vill du vara en förlorare? Vill du vara en häxa som kommer torteras i all evighet? Eller vill du vara en vinnare och följa Jesus? Vill du kalla dig upplyst? Vill du hålla på att springa runt och löjla dig och visa upp ett öga på olika bilder och tro att du är upplyst? Tro att du är full med visdom? Det är skrattretande, för Bibeln säger att man är endast vis om man följer Gud. Det är då man får den äkta visdomen, inte Satans visdom. Satan som kommer brinna i all evighet. Skärpning, sluta följ Satan och hans äckliga demoner och bli en vinnare och följ Jesus. Och som sagt, alla kristna, no weapon formed you shall prosper. Kom ihåg det, hej.